Eller skjutvapen. Ja, magi. This wouldn't have been top of my list for a This feels like magic. At least the heretics won't see you coming. It doesn't look safe, but I think this dream is a hiding place for many. You're right in the bow, but the best way to reach the enforcer station is from the streets. No, beloved, they won't let us go back. Nice. Så hoppar hunden på mig. Nej. Nej, på bakom. Ah! Eller framför. Nej, där. Har vi gått? Nice. En flame bakom oss. Good. Med sittkanterna så folk kan få ut och grejer. Ja, men jag har nu fått tre mål. Grenad! Jag har tagit en grenad för dig. Fången var länge sedan man körde, känner jag. Jävla mycket range överallt! En makrit va? Ja, en ammolåda. Ett. Men en till big boy. Easy.
från boss. Åh oh god, inte här. Inte nu. God damn it. Det är race. Åh oh, nej, Medusa. Hej, det är Medusa, kom här. Okej, mina ammo slut. Aj, aj. Gick du fan? Aj, jävla, han är uppe! Fuck! Stopp, ute! Åh nej, nej, han är inte uppe med. Jag börjar faktiskt sluta med igen. Där är han. Hunden dör. Jag tar en hel. Jag tar en hel innan jag blir såld. Jag tar... Du har fortfarande min stopp, jag tar en till. Thank you. Prepare yourself for some news. Oh, how many guesses do I get? Our pilot landed a mighty blow on the quartermaster. I have no love for Brunt. Jag kan ta mina Curious för att ha max HP nu så. I confess our pilot has since risen in my estimation. Jag kallar på honom. Jag tar gärna granaterna. Finns nöjd här, ja, precis. Ja. Ammolåda. Kan sätta ut en ammolåda nästan, tror jag. Ja, finns jag en till där, så. Är du död? Jag har gått ner. Gracias. Är en helt jävla varje eller? Jag har tre stycken. Okay. Vill du ha den eller ska jag ta den? Du kan ta den ifall du vill. Jag har ju en medkit också, du kallar det. Ja, jag har fortfarande tre. Jo, men du har en medkit. Ah, okej. Okay. Jo, jag hoppar här. Jag är med dig. Okej, Skrumpy hoppar ner, eller nej? Kill it dry. Kommer strax att kolla här uppe också.
Il a mis sa mouquette. Ouais. Pas mal. Ja, jag tror det var en jätteröst. Eller en big boy. Det var bra alls. Han också. You could probably get up, Zealot. If you like. I need no help from a creep. Oh, ammunition. The Zealot will. The barrel's about to explode. Get it. Den måste borta. Nej. Vad sa du? Får vi falla hitta något där borta? Ja, lite så. Han är bara range på den här mannen. En sån där. Åh, han är min, han är min. Fan också, missa! Tornet. Tornet? Ja, de här. Jaha, nej, jag har inte. Nej, det var inget. Jag tror jag hittat den sista grinden. Ja, då. Jag vill ha äran. Ja. Oh, grinn! But no, god damn it! Jag tror inte en psychic ska ha såna grimmar, egentligen. Nej! Det.
Det kan sluta illa. Kan de sätta ut den här målådan? Okej, då kommer jag plocka upp den. Nice. Killing station. Du följde mot det där. Nej, men jag tror inte. Sniper! Jag kommer, jag byter runt lite. Oh, scheisse! Demon. Åh, oh, nej, witch. Vad fan var det där? Deppet! Jag springer långa vägen runt, jag vill inte... Sniper till. Han är död. Nice. Han ser fortfarande där uppe och vänta. Så, nu kommer han. Nej. Akta demonjäret. Väl går det att fly från den jäveln? Det är ju frågan. Ja, han håller på att väcka den jäveln, tror jag. Han kom förbi den. Oj, jag har en mutant hos mig. Jag är framme. Till. The big mutie's down. Get us the fuck out of here. We from the demon. Yeah. There's a permanent hunter elevator close by. It'll take you straight to the kill target.
Aj. Det var dumt. Lats upp nå, hund. Ja. Kan du rälsa upp? Jag vill stanna upp så mycket jag kan nu. Håll kommer! Åh ja! Luxen var inte bra. Det är en kill dry heller. Vi kommer snart till en healing. Oh thank god. En som ber på slutet nu. Jag kan ta den. Ja, du har använt din healer. Ja, jag har redan healer. Fan, vad långt ner du går. Ja. Yeah. Jag har en sliver på min tredje. Var ni inte raised here about Explicator? Did your sword and pass bring you to these blocks? Det var också tre wounds. Jag har fyra. Makes sense. Varje wound har över 100 HP för mig. Jag har 165 sammanlagt. Oh shit, det är Klaas! En Klaas! Jävlar, han bara svepte mig. I got you. Så ja.
Flawless Execution. Vad betyder det? Jag är fan minst. I'm using the power of my big brain. Level 20 nu. Nice. Och fick en lila svärd. Ooh. But it's not a chain sword. Disappointed. Nej, jag ska nog ta det. Det var kraftfullare än vad det jag har.